Hejsan, i den här filmen tänkte jag förklara lite vad rörelse är. Och vi ska titta på olika rörelsediagram och tolka dem. Och det här vänder sig till årskurs 7, fysik. Där håller vi på med rörelse och det kan vara lite knepigt i årskurs 7. Framförallt matten där då, så vi ska titta lite på det i en film. Okej, då sätter vi igång. Vad kommer jag ta upp då? Ja, filmen tar upp skillnaden mellan fart och hastighet. Olika typer av rörelser. Och då olika rörelsediagram och hur dessa tolkas. Sen kan det vara väldigt bra att kunna omvandla mellan meter per sekund och kilometer i timmen. Och innan vi fortsätter så tänkte jag också visa det här triangeln här nere, den här hastighetstriangeln, hur den används. Här ser ni då att ni har sträckan överst, V som står för velocity och tiden, och de är då under det här bråksträcket. Så vill du ta reda på till exempel, vad ska vi ta reda på? Hastigheten kan vi ta reda på. Då håller du för hastigheten och då ser du att du ska ta sträckan delat med tiden. Då får du hastigheten. Och vill du veta tiden så delar du sträckan med hastigheten. Då får du tiden. Och slutligen om du vill veta hur långt man har kommit, alltså sträckan, då håller du för sträckan. Och så multiplicerar du hastighet med tid. Innan vi går vidare ska vi titta på skillnaden mellan fart och hastighet. För det är faktiskt en skillnad. Någon kanske säger att det är samma sak. Men fart är hur fort någonting rör sig. Det kan gå väldigt fort eller väldigt långsamt. Medan hastighet, det är också någonting som rör sig. Men i en hastighet så vet du vilken riktning. Till exempel hastigheten som du kör med din bil från Stockholm till Göteborg. För att du vet att du är på väg mot Stockholm eller mot Göteborg. Och oftast så vet vi vart vi är på väg. Så därför pratar vi oftast om hastighet. Okej, vi kollar på olika typer av rörelse här. Nu hoppas jag att det syns i bilden. Men längst ner här, där jag går med pennan nu, så har jag en sträcka. Och i den första översta bilden här så har vi en man som rör sig på en sekund. Två rutor. Rutnätet här i bakgrunden visar hur lång sträcka då. Och efter ytterligare en sekund så har han rört sig två rutor till. Och efter ännu en sekund så har han rört sig två rutor till. Och sen sista sekunden så har han rört sig två rutor. Det betyder att han rör sig med samma hastighet, eftersom vi vet åt vilket håll han går, hela tiden. Och då säger man att det här är en likformig rörelse. I bilden under så är det en pojke som börjar här på 0 sekunder och efter en sekund så har han sprungit en ruta. Nästa sekund mellan 1 och 2, då har pojken hunnit två rutor. Det betyder att det går fortare här. Han accelererar. Och på den tredje sekunden, det är en sekund däremellan, då har han hunnit 1, 2, 3 rutor. Och sen så springer han ut i bild på den fjärde sekunden här. Så det är en acceleration, en hastighetsökning. Den nedersta bilden visar en kvinna som faktiskt också accelererar, fast i negativ acceleration. Det är så fysiker brukar uttrycka det, men vi använder också ordet retardation, att man saktar in. Så här kommer hon, hon har en viss fart här. Och så hinner hon på en sekund tre rutor. Nästa sekund hinner hon bara två rutor, det betyder att hon saktar in, hon retarderar. Och här hinner hon på en sekund bara en ruta och sen står hon nästan still. Så en rörelse som saktar in är en retardation. Och nu till de här diagrammen. Det här är ett ST-diagram. Och det heter ST för att det visar sträcka och tid. Och när ni får sådana här diagram så är det det första ni ska titta på. På diagrammets axlar. Det här är X-axeln. Och det här är Y-axeln. Vi ska titta på axlarna och se vad de visar. Om vi tittar då på X-axeln så visar den tiden i timmar. Det kan vara tid i minuter och tid i sekunder, men den här visar tiden i timmar.
Och sen när ni ritar diagram så är det viktigt att det är samma avstånd mellan timmarna. Här har det gått en timme, det är fyra rutor dit. Det betyder att varje ruta är i 15 minuter. Och här har det gått en halvtimme efter två rutor. Sen till nästa timme så ska det vara lika långt, alltså fyra rutor. Så totalt har Linn, som jag kallar henne i min bok, cyklat 5 timmar. På y-axeln som går här så ser vi hur långt hon har hunnit. Och hon startar här på 0, det är hemma, så efter ett tag då så har hon 10 kilometer och den går ända upp till 20 kilometer. Så nu ska vi tolka det här diagrammet och vi börjar här från 0. Hon står still här i början och sen så rör hon på sig. Och en vanlig missuppfattning är att ja, det här är någon form av uppförsbacke. Det är det inte. Vi kan inte se hur cykelvägen ser ut bara genom att titta på diagrammet. En annan missuppfattning är att hon cyklar snabbare och snabbare, snabbare. Att hon accelererar, men det gör hon inte heller. Hur vet vi det? Jo, jag hävdar här att hon åker cyklar med en likformig rörelse, samma hastighet hela tiden. Och då kan man se om man bryter ner det här ruta för ruta. Så efter 15 minuter, då möts linjen där, då har hon hunnit 2,5 kilometer. Efter ytterligare 15 minuter, en ruta till här, då har hon hunnit dubbelt så långt, 5 kilometer. Så varje ruta så hinner hon 2,5 kilometer till. Efter ytterligare en 15 minuter så har hon hunnit 2,5 kilometer till. Och efter de sista 15 minuterna 2,5 kilometer till. Så totalt har hon rört sig 10 kilometer i timmen. Det är hennes hastighet och den är likformig ända fram till A. Och vad händer där? Ja, ni ser att diagrammet fortsätter här mellan A och B. Och då ska man återigen gå ner och titta på axlarna. Här är det en timme och här är det 2 timmar. Så det betyder att det har gått tid här emellan, en timme. Ja. Men har hon rört sig? Ja, då måste vi titta på y-axeln. Här i punkt A så har hon kommit 10 kilometer. Och sen går det en timme till punkt B och så tittar vi på y-axeln. Det är fortfarande 10 kilometer. Det betyder att hon inte har rört sig, hon står alltså still. Hon är på den här platsen i en timme och står still. Sen sätter hon igång och cyklar igen och nu vet ni att det är en likformig hastighet. Men det är ändå skillnad på den linjen och den här linjen. Den här går brantare upp. Det betyder att hon hinner mer sträcka på kortare tid. Alltså rör hon sig snabbare här. Hon hinner på en halvtimme, alltså 30 minuter, hinner hon 7,5 kilometer. Så hon hinner alltså 15 kilometer i timmen. Hennes hastighet här är 15 kilometer i timmen. Här var den 10 kilometer i timmen. Så ju brantare en linje går, ju snabbare, snabbare likformig hastighet har hon. Hon accelererar inte, men hon rör sig med en snabbare hastighet. En linje kan aldrig gå rakt upp i ett ST-diagram. Varför? Jo, om den skulle göra det så betyder det till exempel att man har oändlig sträcka. Säg att jag drar linjen rakt upp här. Så på en sekund 20 kilometer. Men liksom, linjen fortsätter så att ingen tid går. Inte ens ljuset rör sig så här. För det tar ändå på en sekund hinner det 300 000 kilometer, så det blir en liten lutning. Så det kan inte gå rakt upp, för det betyder att man är på två ställen samtidigt. Man är där och sen 20 kilometer bort samtidigt. Däremot kan linjen gå så här i ett ST-diagram. Vågrätt. Och det är viktigt att förstå, när den är vågrätt, då står man still om det här visar tiden. Tiden går, men ingen sträcka. Okej, Linn har kommit fram till punkt C här. Vad händer nu då? Ja, hon fortsätter faktiskt att cykla. Hon cyklar hem igen, hon cyklar tillbaka. Och i början så går det ganska långsamt. Hon hinner röra sig 2,5 kilometer, en sån här ruta är 2,5 kilometer, på en timme. Så 2,5 kilometer i timmen går väldigt långsamt.
Och sen så cyklar hon lite snabbare sista biten, men fortfarande med samma likformiga hastighet. Och där är det 1,5 timme som hon hinner 15 kilometer på. Ska vi nu räkna ut, då får vi nog, ska vi backa ur den här så att jag kan skriva lite. Hoppla. Så gör man då. Okej, om vi nu ska räkna ut medelhastigheten för Lin. Alltså hur lång, ja, vad hon hade i snitt hastighet. För hon har ju rört sig olika hela färderna och ibland har hon stått still. Då måste vi veta. Vi ska göra en penna också. Sådär. Medelhastigheten är lika med sträckan genom tiden. Och tiden är inte så svår. Den är ju 5 timmar. Från 0 hit 5 timmar. Så det kan vi dela med 5h. Men frågan är hur lång sträcka hon har rört sig. Det är inte så att hon har rört sig 0 för att hon går först upp och sen tillbaka. Utan hon har ju ändå varit ute och cyklat här en timme. Och ja, vi bryter ner det här, så först hinner hon ju 10 km dit till punkt A. Sen rör hon sig ingenting och sen fortsätter hon 7,5 km så här har hon kommit 17,5 km. När hon kommit hit. Det läser jag där. Och sen fortsätter hon att cykla. Hon kanske tar en annan väg hem, men hon rör ju sig ändå en sträcka. Och den sträckan är ju också så här lång. Även om tiden går. Så den här tills hon kommer ner hit så har hon rört sig ytterligare 17,5 kilometer. Så totalt så har hon rört sig 17,5 plus 17,5 eller 17,5 gånger 2, 35 kilometer. Om man dividerar det så får man 7 kilometer i timmen, vilket inte är jättefort. Men då ska vi tänka på att den här biten här så stod hon ju faktiskt still. Och det räknas också in i medelhastigheten eftersom tiden går. Även om hon står still. Okej, tillbaka till diagrammen. Ja, här har vi 3 stycken ST-diagram. Och det kan vara bra att förstå hur de är uppbyggda. Eller vad det är för typ av rörelse de visar här. Så i den första, den som har kallat för A här. Då ser vi att sträckan är 2. Och tiden går. Här är 1 timme. Här är 2 timmar. Det ser jag här nere. Här är 3 timmar. Och så vidare. Så efter 6 timmar så är hon fortfarande på den här sträckan. Det betyder att hon står still. Tiden går. Men inte sträckan. Så en vågrätt linje i ett ST-diagram betyder att man står still. Här ser vi en likformig rörelse. Eller en proportionalitet. Om vi pratar om matte och funktioner här. Men vi ser om vi tittar här. Att första timmen. Ja, hon hinner. Eller första minuten. Kanske en snigel här. Så hinner hon en. Hinner den. 1 meter säger vi. Och andra timmen. Ja, dubbelt så långt. 2 meter. Tredje timmen. 3 meter. Så hastigheten här är. Om vi säger att tiden är sekunder eller minuter och nej, vi tar sekunder, tid i sekunder och sträcka i meter, då blir det ju meter per sekund, 1 meter per sekund. Det är dubbelt så långt, det är 2 meter på 2 sekunder, 3 meter på 3 sekunder och så vidare. Det behöver inte alltid vara så att det är lika 1 mot 1, det kan jag kan dra det på ett, bara den är rak linjerna så att den ser ut så här. Här går den snabbare. Så den är, det är fortfarande likformigt. Snabbt. Medan här, om jag drar den så här. Fortfarande likformig. Men långsamt. För att här går det ju liksom mera tid och man hinner inte så långt. Här ser ni ju hur långt man hinner. Om man tittar på y-axeln. Och här, om vi tittar på den första här, när den gick upp hit, okej, så hinner den på 4 minuter hinner en väldigt lång sträcka.
Så den är liksom närmare, och det här går ännu snabbare om jag drar den så. Men den kan inte gå så här. Omöjligt. Okej, okay, den sista grafen då. Jag kan ha kvar pennfunktionen här. Då ser vi att här efter en minut så har den rört sig en, vad vet jag, en halv meter. Och efter 2 minuter, 1 meter. Och efter 3 minuter, 2 meter. Så det verkar som att för varje minut så rör den sig snabbare, snabbare, snabbare. Så det här är en acceleration. En acceleration. Ser vi den här grafen och den böjer av så här. Okej, okay, låt oss nu titta på en annan typ av diagram. Jag har inte skrivit ut vad det här är, så jag skriver det här. Det här är ett VT-diagram. Och det V står ju för hastighet. Och T står för tid. Och i det första diagrammet, diagram 1, så ser vi någonting som rör sig med hastigheten 60 km i timmen hela tiden så här. Och efter 6 timmar så är fortfarande hastigheten 60 km i timmen. Så i ett VT-diagram, en linje som går så här, eller en graf som går så här, det är inte stillastående utan det är likformig rörelse. Likformig hastighet. Ja. Okej, okay, och vi har tiden där. Men man kan faktiskt se någonting annat. Ni ser att jag har färglagt ett stort fält här under. Det här. Och det är en area. Och arean är sträckan. Hur? Jo. Om den hinner på 1 timme 60 kilometer. Då har den ju hunnit 60 kilometer där. På 2 timmar, om den fortsätter med hastigheten 60 km, då har den hunnit 120 km. På 3 timmar, 180 km, och det är den här arean, 3 gånger 60. På 4 timmar, 4 gånger 60, 240 och så vidare. Och när den kommer till 6 timmar här, all area under är sträckan. Så på 6 timmar, varje timme 60 km, då har den hunnit 6 gånger 60, 360 kilometer. Så i ett VT-diagram är arean under sträckan. Diagram 2 är lite knepigare för att då rör den sig inte med en konstant hastighet eller likformig hastighet 60 km i timmen utan den börjar från 0 och sen accelererar den upp här till A. Nu har den accelererat och sen kör den med det. En likformig konstant hastighet och sen retarderar den tills den stannar efter 6 timmar. Och man kan få reda på sträckan här också genom att räkna arean. Om vi tittar på den första triangeln som bildas här. En rätvinklig triangel. Så ser vi att på 1 timme den har inte hunnit 60 km. Så det är inte 60 km här. Trots att den är där. Det skiljer sig lite från ST-diagrammet här. För att den börjar ju från 0. Och sen tar det lite tid. Så efter en ganska långsam acceleration. Även om det ser ut att gå snabbt här i diagrammet. Så efter 30 minuter. Så har den hunnit till 30 km i timmen. Här 60 km. Det är precis när det har gått 1 timme. Men den liksom höll ju på att accelerera hela vägen hit. Så den har inte hunnit 60 km. Och det förstår man när man räknar arean av triangeln. För det här är 1. Basen gånger höjden. Basen gånger höjden delat på 2. Basen är 1. 1 timme. Och den hinner på 1 timme 60 km. Och eftersom det blir en triangel så delar jag på 2. Så den har hunnit 30 km. Den röda arean här är 30 km. Trots att det står 60 här. För det här är hastighet, det är inte sträckan. Okej, okay. Area 2 då, det är den här. Den är enklare att räkna ut. Det är 2 timmar här. Och varje timme hinner den 60 km. Så 60 km i
timmen gånger 2. Det är 120 kilometer. Där hinner den 120 och där hinner den 30. Då går vi på den sista triangeln. Nu ska den då sakta in. Retarderar tills den står på 0. Det gör den på 1, 2, 3 timmar. Så 3 timmar går den från 60 till 0. 60 kilometer där. Delat på 3. Då hinner den... Gud, vad gör jag nu? Nu gick det lite fort. Jag ska räkna triangelns area. Jag ska räkna 3 timmar. Basen gånger 60. Det är 180. Och så ska jag dela på 2. Så den hinner 90 kilometer. 90 kilometer på den sista biten här. Så först hann den 30 kilometer, sen 120 kilometer och sen sista biten på 1, 2, 3 timmar hann den 60 kilometer och eftersom den saktar in, ja, den hinner ju inte 60 kilometer gånger 180, den hinner inte 180 för den saktar in, så jag delar på 2 så den hinner 90 kilometer. Och tillsammans blir ju det här då 120 plus 90 plus 30, det är 240 kilometer. Här inne är det 240 kilometer, medan här har den 360 kilometer. Så det är skillnad på de två diagrammen. Och skillnaden beror ju på att den accelererar och retarderar här, medan här kör den med samma hastighet hela tiden. Okej, vi kan titta på det här diagrammet. Vad som händer här, och då kan vi ha kvar de här så att jag kan rita arierna under. Vi kan först börja med att titta vad den kommer in här med 60 km i timmen. Hastigheten. Det är ett VT-diagram och den är likformig. Den kör med samma fart här. Tills den kommer till A. Då byter vi färg då. Då accelererar den här. Så den accelererar från 60 till 80 km i timmen. Och sen så retarderar den. Jag behåller den här färgen. Den bromsar in igen tills den återigen är tillbaka på 60 km i timmen. Och sen kör den med samma hastighet, 60 km i timmen. Och slutligen så saktar den in. Så efter 4 timmar så står bilen still. Det är som den har rört sig i VT-diagrammet här. Och sträckan då får vi fram genom att först titta på hur långt hinner den på en timme här. Jo, det är ju den här arean. Så här hinner den 60 kilometer på en timme. I diagram 2, då är det ju hela den här arean. Det är först 60, den är lika stor. Men sen är det även den här triangeln som vi måste räkna med. Och det är en timme som den hinner, hur långt då? Jo, 20, från 60 till 80 är det 20. Så den där arean, triangelns area, basen är 1 gånger höjden är 20 delat på 2. Det är 10 kilometer. Så totalt hinner den 60 kilometer plus 10 kilometer, 70 kilometer här. Det är det här området under här. Jag skriver 70 här. Det är alltså hela det här området. 70 kilometer. Sen igen, 60 kilometers block, det är det här. Varför? Ja, den kör ju med hastigheten 60 km i timmen. Likformig hastighet på en timme mellan 2 och 3 hinner den då 60 km. Den sista biten, det blir den gröna triangeln här, rätvinkliga triangeln. Det går en timme så basen är 1 och sen är det 60. 60 gånger 1, men det är en triangel jag delar med 2, så 30 km. Och det beror ju på att här i början har den 60 km. Men sen saktar den ju in. Så den hinner ju inte 60 km hela tiden. Här har den bara hunnit 30 km. Och så fortsätter den sakta in. Och här har den hunnit 0 km. Så det här är någon slags medelvärde. Sträckan 30 km. Så totalt har bilen då kört 60 km först. Plus 70, plus 60, plus 30, det är 120, 190, plus 30, 220 kilometer. Det är sträckan.
Hur räknar jag nu? Jag är trött. 60, 60, 120. Plus 100. Ja, jag räknar rätt. Jag var inte så trött. Vi kollar vidare. Usain Bolt. Just det, nu ska vi omvandla mellan kilometer i timmen och meter per sekund, tänkte jag. Och Usain Bolt, han springer snabbt. Han springer världsrekordet där, tror jag, på 100 meter 9,85 sekunder. Vi avrundar det här till 10 sekunder. Sorry, Bolt. Så det tar lite längre tid. Vad har han då för medelhastighet? Jo, då vet ni att det är sträcka delat på tiden. Hans rörelse är ju inte sån, utan i början går det långsamt, sen accelererar han och sen på slutet så saktar han in lite grann. Men vi kan ändå räkna medelhastighet genom att ta hela sträckan som är 100 meter. Delat på tiden 10 sekunder, vilket ger 10 meter per sekund. Nu vill jag göra om det här i kilometer i timmen för att kunna jämföra med till exempel en bil. Och då är det några saker ni måste veta. Ni måste veta att på en timme så går det 60 minuter. Och varje minut har 60 sekunder. Så totalt går det 3600 sekunder på en timme. Det är bra att veta. Sen måste ni veta att en kilometer, det där kilo, är ett prefix som betyder 1000. Det är samma sak som 1000 meter. Vi vet att han rör sig 10 meter per sekund. Så jag skulle göra så här, att jag skulle räkna ut hur många meter på en timme. Ja, en timme är 3600 sekunder. Så 10 gånger 3600 är lika med 36 000 meter. Okej, och det hinner han på en timme. En timme var ju 3600 sekunder, just det. Nu ska jag, ja, det är meter per timme. Nu ska vi ha reda på kilometer. Kilometer är ju 1000 meter. Så om jag gör om det här till kilometer så måste jag stryka 3 nollor. Jag måste dela 1000. Så i kilometer är 3600. Nej, 36 000 meter med 1000. Då stryker jag nollorna så här. Och då rör han sig 36 kilometer på en timme. Det är hans medelhastighet. Så, 36 kilometer i timme. Då suddar vi allt det här. Och så kollar vi på studenten där. Du kan själv fundera då. Hur ska du göra om det här nu till kilometer i timme? Du vet att den rör sig. Studenten rör sig 2 meter per sekund. Så det är ju lite långsammare än när Bolt springer. Vad var det vi gjorde? Ja, vi börjar med att ta reda på hur många meter nu på den här. Hur många meter det är i timmen. Så 2 meter. Och på en timme då går det 3600 sekunder. Det är 7200 meter på en timme. Och sen gör vi om det till kilometer genom att helt enkelt dela 7200 meter med 1000. Och då får vi 7,2 kilometer i timmen. 7,2 kilometer i timmen. Sist tar vi jordens snabbaste landdjur, geparden. Den snittar över 100 km i timmen. I det här exemplet 104 km i timmen. Vi vill veta hur snabbt geparden springer meter per sekund. Okej. Då måste vi fundera här. Vi kan ju till exempel börja med att ta reda på hur många meter geparden hinner på en timme. Om vi vet 104 kilometer. Kilometer
är lika med, det går 1000 meter på en kilometer. Så det blir 104 000 meter på en timme. Men vi ska ha meter per sekund och på en timme går det 3600 sekunder. Så 104 000 delat på, här var metrarna, 3600 sekunder. Eftersom på en timme går det 3600 sekunder. Och för det där behöver jag en räknare. Man kan ju förkorta nollorna bort i sig så blir det inte så mycket att knappa in. 1040 delat på 36, det är ungefär 29 meter per sekund. Så det är geopardens snitthastighet. Och lastbilen avslutar så fint den här lilla filmen. Hoppas den var till någon hjälp. Tack för att ni tittar och ha en fortsatt bra dag.